Vad säger som 100 kilo korv till frukost i morgonbitti. Och apropå husdjur, fast jag tror att det bara var ett skämt, så ska vi ju snart göra ett besök på djursjukhuset igen, om en halvtimme. Och då ska veterinären bland annat göra en rotfyllning i tanden på en hund och så ska han operera en arg katt som har så ont att man knappt törs röra vid den. En ilsken hund som heter Svipp har du kanske hört talas om? Det är ju skomakarens hund i Bullerbyn där alla barnen bor som Astrid Lindgren skrivit om. Astrid själv, hon fyllde 90 i förra veckan. I Bullerbyn firar man farfar som blivit 80 år. Men barnen har också något annat att jubla över. För nu har de hur mycket tid som helst till hyss och roligheter. För nu börjar sommarlovet.